Hej, jag heter Amanda och idag ska vi lära oss mer om PDF-markeringar, verktygsfältet för egenskaper och hur man ändrar markeringars egenskaper. Välkommen till Bluebeam University! Markeringar är ett ovärderligt verktyg för de flesta review-användare och gör det enkelt att kommentera i ritningar och kommunicera behov och frågor kring projektet. Review innehåller en mängd olika markeringstyper som standard, däribland text och kommentarer, frihandsmarkeringar, former och mätverktyg som är anpassade efter ritningens skala. Med de här alternativen kan du snabbt och enkelt lägga till de kommentarer som du behöver i alla dina ritningar. Låt oss titta närmare på hur man använder några av de här markeringstyperna. Du hittar markeringsverktygen i menyn Verktyg eller i verktygsfältet. För att lägga till text och andra kommentarer använder du markeringstyperna textruta, bildtext, skrivmaskin eller anteckning. Klicka på det verktyg som du vill använda i verktygsfältet eller välj det i menyn Verktyg. För skrivmaskin eller anteckning kan du välja verktyget. Klicka på det ställe där du vill lägga till markeringen och börja skriva. För att lägga till en textrutemarkering måste du först skapa rutan. Välj verktyget och klicka sedan i ritningen där du vill att rutan ska vara. Dra markören åt höger för att skapa rutan. När rutan har den storlek du vill, klickar du igen. Sedan kan du skriva i textrutan. Verktyget bildtext är en sammansatt markering. Du måste först välja en placering för pilen i slutet av linjen. Klicka sedan där du vill att textrutan ska vara. Med de här verktygen kan du enkelt kommunicera information och ändringar. Du kan också rita markeringar på fri hand. Bland frihandsverktygen finns penna, färgmarkör och suddgummi. Med verktyget penna kan du rita former på fri hand på samma sätt som med en penna genom att klicka och dra i ritningen. Med färgmarkör identifieras automatiskt text att markera eller så kan du markera den på fri hand genom att hålla ner kontrolltangenten. Med verktyget suddgummi kan du radera frihandsmarkeringar genom att klicka och dra över markeringen. Med formverktygen kan du enkelt skapa perfekta former. Klicka på formen i verktygsfältet eller i menyn Verktyg och klicka sedan och dra för att placera ut formens storlek. För att använda verktyget linje klickar du på startpunkten och sedan på slutpunkten. Markeringen polygon fungerar på liknande sätt. Skapa din form genom att klicka punkt för punkt. Klicka sedan på den första punkten för att stänga formen. Formen kan användas för att markera och betona specifika delar av en ritning. Verktyget moln plus är ytterligare ett exempel på en sammansatt markering. Det är en polygonmarkering som liknar ett moln plus en bildtext. Du kan skapa ett rektangulärt moln genom att klicka och dra, eller så kan du klicka punkt för att skapa en egen form. När du har ritat formen klickar du igen för att placera ut bildtextrutan. Markeringstypen moln plus är ett utmärkt sätt att uppmärksamma ett område i en ritning. Du kan också lägga till digitala stämplar i dina ritningar. Gå till verktygsfältet och välj stämplar. Välj sedan önskad stämpel eller skapa en egen. Klicka i pdf-filen för att placera ut stämpeln. Om din ritning har en skala kan du lägga till mått i din ritning. Gå till menyn Verktyg, välj mätning och välj sedan längd. Klicka på startpunkten, ange skalan när du blir ombedd att göra det och klicka sedan på slutpunkten. Review beräknar avståndet mellan de två punkterna. Det här verktyget gör arbetsflöden för beräkning snabba och enkla. När en markering väljs aktiveras verktygsfältet för egenskaper och du kan ändra markeringens egenskaper, till exempel linjefärg, linjetjocklek, teckensnitt, fyllning med mera. Till sist läggs alla dina markeringar till i markeringslistan. När en markering väljs visas dess egenskaper i markeringslistan, däribland metadata som inte visas i verktygsfältet för egenskaper. Tack för att du tittade idag. Läs mer på university.bluebeam.com.